Hej på er! Mitt namn är Daniel Olenklint och framöver kommer vi att ha en intervju med någon aktuell V75-tränare eller kusk. Och vad passar inte bättre än att inleda då med Oskar Kjellin Blom med tanke på att vi har Gävletravet på lördag. Välkommen Oskar! Tack så jättemycket! Vi har ju haft ett sms-kontakt här i dagarna. Jag förstår att du har en hel del att stå i. Berätta, vad har du gjort idag? Ja, men det är ju fullt upp hela tiden naturligtvis. Men idag har vi faktiskt kört det sista jobbet med de som ska starta på lördag. Så att, och sen finns det ju alltid lite att pyssla med. Det är massörer och allting som också hästarna ska få. Så det finns att göra. Spännande. Vi kommer att avsluta programmet med att gå igenom dina V75-hästar. Innan dess tänkte jag kolla lite grann. Jag har ju bra koll på dig. Du syns ju ofta när det är stora streckspel. Men jag har inte riktigt bakgrundskoll på dig. Berätta lite grann. När blev du travintresserad och var började du att jobba med trav? Nej, men egentligen så har jag väl varit travintresserad i hela mitt liv. Jag höll på med ponnytrav i lag med min bror och jag uppväxte. Min pappa var amatörtränare och sen så gick jag den vägen från ponnytravet till travskolan Vången och efter det så jobbade jag hos Förstklass K. Öström, sen Fredrik B. Larsson och sen avslutade med Mattias Ljuse. Så att, det var väl en liten snabb genomgång, men det var, jag har varit intresserad i hela livet kan man säga och gått ända från ponnytravet till att bli travtränare då 2018. Och din verksamhet har ju verkligen växt. Du körde in drygt 5,9 miljoner i fjol. Jag gissar att du var väldigt nöjd med fjolåret. Ja, absolut. Visst var jag det. Det var över vad jag hade som målsättning eller vad jag hade för tankar. Så att det var mycket bättre resultat än vad jag hade hoppats på. Men det är ju klart att det var ju väldigt roligt också. Man jobbar ju för att vinna lopp och köra in så mycket pengar som möjligt. Så att vi lyckades med det kändes jättekul. Är du en sån som sätter upp mål inför varje säsong eller? Lite grann har jag väl gjort det. Men mera mål för mig själv. Och jag har väl inte kanske sagt press på mina närmaste alltså med skötarna och så här, utan jag har haft målen själv och försökt att jobba efter dem, men jag har inte satt upp orimliga mål, men det är ju lite mål så tror jag man ska ha för att kunna lyckas nå dit också. Kommer du ihåg till exempel hur många hästar du hade på listan vid samma tidpunkt i fjol? Jag ser på Svensk Travsport att du har 73 hästar nu. Jag misstänker att det var färre för ett år sedan. Hur många var det? Ja, jag kommer inte ihåg exakt, men jag skulle tro att vi började kanske året med mellan 55 och 60 kanske. Någonstans där tror jag. För jag har haft som lite en målsättning att vi skulle öka med ungefär 10 om år. Men även försökt att förbättra resultaten också. Eller att förbättra materialet. Och materialet blir ju bättre ju bättre framgångar man har. När det gäller träningsbiten. Jag är själv väldigt intresserad av hur man tränar travhästar. Det kan ju tränas både i backar och i sand och på andra sätt. Vilken typ av träning praktiserar du mest på om man tar till exempel dina starthästar? Framförallt så är det mest sandträning under sommaren och höst och vår. Nu under vintern, eftersom jag bor lite mer norrut än vad du gör, så har vi ganska mycket snö här. Och jag tycker det är väldigt kul att köra på snö och då kör jag mera distansträning med dem och packar alltid snö och tränar dem på is blandat med snö då, vilket jag tycker är bra. Hästarna trivs väldigt bra med det och det blir en annan sorts träning då än vad vi, det blir ju mera distansjobb då, och sen på sommaren så är det mera kortare intensivare intervaller i djupsand då. Intressant. Är det riktigt tung sand du har eller vilket tempo behöver du köra för att de ska komma upp i rätt puls? Ja, men det är ganska djup sand. Alltså, vi behöver sällan köra fortare än 40 med varmbloden. Så att det är klart att jag kanske skulle vilja ha det ännu tyngre ibland, men jag tycker det har funkat bra. Det har varit skonsamt. Framförallt så tycker jag hästarna har hållit sig fräscha av det tempot, men enligt pulsen så jobbar de också på rätt så hög puls som jag tycker är bra att de gör.
Intressant. Det händer väl en spännande sak i din rörelse här om några månader. Det ska bli dags för en ny gård. Du kan väl berätta mer? Den har ju varit med och byggt upp, kan man väl lite grann säga. Jag har ju varit med här hela tiden och vi har byggt lite grann efter mitt huvud och efter naturligtvis de som jag hyr av då. Men det har varit väldigt kul, men i och med att rörelsen har växt och en dröm har ju alltid varit att äga själv, och så kom ju den här gården då som ligger inte jättelångt härifrån. Det är 5 mil härifrån var jag är idag. Så vart det inte salu, och när jag var där och tittade så fastnade det väldigt mycket för den och tyckte att det kändes väldigt intressant och roligt att pröva, och så hade jag möjlighet och fick köpa den. Och det är ju ett väldigt stort steg i livet och det är mycket som behöver göras, och vi ska bygga lite mera boxar och nytt stall och bygga en ny sandbana, och då kommer jag naturligtvis göra den lite annorlunda kanske än vad jag har idag. Men det ska bli väldigt kul och inspirerande framförallt att äga själv naturligtvis, och man får göra helt och hållet efter eget huvud och efter vad sin egen plånbok har möjlighet att kosta på. Det låter ju väldigt intressant just som du är inne på att du har ju ett koncept som uppenbarligen fungerar. Du har ju verkligen haft starka resultat men att du kanske då kan med din erfarenhet bygga en ännu bättre bana på det nya stället. Det låter som att du har lite tankar kring det. Jo, men och det är klart att man har ju tagit med sig saker från varje ställe där jag varit, och även nu när jag har haft en egen rörelse i 4 år och lärt mig mycket av hur jag tränar här hemma i Hedesunda, så kommer man ju naturligtvis, grunden kommer ju vara att ta med det till det nya stället, men jag kommer ändå ha lite andra möjligheter att träna på ett annorlunda sätt. Jag kommer ha tillgång till en rundbana och sandbanan har jag väl tänkt att jag ska göra den kanske lite annorlunda, försöka få den lite tyngre än vad jag har idag. Den kommer ju också vara kortare, och sen i framtiden så tänkte jag också göra en rakbana som kommer bli drygt 1 kilometer lång, vilket kommer att göra att jag kommer ha möjlighet att träna på ett annorlunda sätt. Det har jag inte haft tillgång till idag, en rakbana på det sättet som jag kommer ha då då. Så att man försöker att förfina och hitta på nya saker, och det är ju, allting har man ju tagit med sig från vart man har varit och sett tidigare hur man kan träna liksom, och så får man ju lära sig, man får ju lära om och lära nytt egentligen när man har flyttat, men det är ju väldigt inspirerande och jag gör det ju naturligtvis. Jag hoppas ju att jag kommer bli bättre om 20 år, så hoppas jag att jag kommer ha lärt mig ännu mer och kanske kommer träna på ett helt annorlunda sätt än vad jag gör idag. Ja, det låter riktigt intressant. Rent storleksmässigt, vi sa att du hade 73 hästar på listan. Är det ett lagom antal eller har du plats för fler hästar efter din flytt? Just nu så kommer det vara ett maxantal även efter flytten, men det kommer vara att alltså det finns ju plats och möjlighet att bygga mera på gården, men så att den går ju att utveckla. Prio ett är väl att jag vill ha alla hästar i närheten och på samma ställe liksom, och det kommer jag väl förhoppningsvis kunna ha inom några år. Idag har jag ju unghästarna inne på travet i Gävle, men jag vill ju i framtiden att jag ska kunna ha dem på min egen mark hemma, men det kommer ändå inte beblandas med starthästarna. Och det är väl prio ett, att vi ska kunna ha hela verksamheten med alla 70 hästar på ett och samma ställe för att få en bättre struktur och bättre gemenskap, och jag kommer kunna ha mera översikt över alla bitar i rörelsen. Mycket intressant. Det låter som att vi har anledning att återkomma, kanske när du har fått bygga din nya sandbana så får vi se hur nöjd du är med resultatet. Men om vi tittar lite på kortare sikt så har vi ju en spännande V75-omgång framför oss. Du har två egentränade och sen har du en häst som du kör själv. En allmän fråga, jag har sett på väderleksrapporten att det ska bli varmare i Gävletrakten den här veckan. Är det någonting du tror kan påverka banan eller hur tänker du kring det? Ja, från början när jag såg att det skulle bli en 6-7 grader plus här idag onsdag och imorgon torsdag, så var jag väl lite orolig med tanke på att det är salt i banan och sådär, att den skulle tina upp för mycket. Men
Här hemma så har vi inte haft så kallt och jag hoppas inte det har varit det i Gävle heller. Då tror jag inte det kommer påverka banan så mycket. Samtidigt så skulle det väl bli kallare till på lördag, vilket jag hoppas det blir, och då kommer ju banan frysa ihop igen om man säger så. Och då kommer vi nog få en fin vinterbana. All right, om vi börjar med de hästar du har så kör du ju då nummer 6 Double Formula i den första V75-avdelningen. Du tränar inte den hästen men du har kört den tidigare. Har du någon åsikt om den hästen i det här sällskapet? Ja, men jag körde han ju på Bergsåker och då vart jag faktiskt lite fast till slut och det kändes som att jag hade en del krafter sparade den gången. Och senast så såg jag ju lopp och han gick ju ett bra lopp då och vann ju på ett fint sätt, även om det var ett billigare gäng kanske vad han möter nu på lördag. Men med tanke på läge och så, och jag tror att formen kommer vara bra på han, så är det väl bara att försöka och ladda framåt. Och det är klart att det skulle gynna mig om jag hinner förbi Ulf från start, och skulle jag inte hinna förbi Ulf så tror jag det är en väldigt bra rygg och få rygg på ettan där. Men jag skulle absolut inte bli förvånad om han är med och tjänar fina pengar och kan vara, ja, bland de tre, fyra främsta. Det skulle inte förvåna mig, men då måste det också stämma på vägen. Jag tror inte vi vinner loppet ifrån döden, som jag säger så. Nej, tror du att du kan vinna från ledningen eller vill du ha en rygg med honom? Nej, men jag tror att, jag vet inte hur många gånger han har gått i ledningen och sådär, men skulle jag nå till spets så då är jag inte främmande för att testa att köra där när det är V75 och hemmaplan och en häst i bra form liksom. Och på vintern är det ju ändå lite så att det är ju oftast kanske inte den mest spelade eller bästa hästen, om man säger så, som vinner loppen. Så att det är väl värt att testa om vi skulle nå till spets, tycker jag. Ja, intressant. Sen vänder vi blad. Då har vi kallblod och där tränar du då själv nummer 7, Bäcklös Faron, som har 4 lopp i kroppen efter ett längre uppehåll. Vad var det som gjorde att hästen var borta ett tag? Han skadade sig efter årsdebuten, så gjorde han illa sig i hagen och fick en ligamentskada i vänster bak ner mot gaffelbandet. Så att det vart lite avbrott då, och hela fyraårssäsongen vart ju förstörd kan man ju säga. Men han har ändå kunnat träna, eller vad man ska säga, hela tiden. Han har inte varit stående utan han har skrittat hela tiden varje dag, så han har många mil i kroppen. Och han har väl, och nu har han fått 4 lopp och jag tycker han blir bättre hela tiden. Han känns stark och rejäl och får ju formen, kommer ju naturligtvis allt mer. Men jag har sagt det hela tiden och kommer fortsätta hävda det, att det är tufft alltså för han att komma egentligen från bara en 3-årssäsong och gå rätt upp i nästan högsta klassen kan man ju säga, med tanke på att han har tjänat så mycket pengar. Och så att det är inte så lätt att vinna i de här loppen. De andra har ju gjort betydligt mycket mera starter än vad han har, och det kan ju kosta också. Men på ren grundkapacitet så tror jag att han kommer bli en elithäst i framtiden, och då ska han naturligtvis räcka i det här gänget också. Men det kan ju också kosta 22 första 500 för att kanske nå ledningen, och som jag ser det och läser loppet så tror jag att han kommer bli släppt i ledningen. Och jag känner väl att jag måste ladda framåt också för att backa eller söka positioner i det där fältet. Då har jag ju givit upp loppet lite grann, tycker jag. Men det är ju så, skulle det kosta 22 första fem och Gomnesfaks och Norge inte behöver göra någonting, så det är klart att de kommer ju ha antagligen mera krafter till slut. Så jag tror på min häst, men jag kommer inte vara besviken om han är 3-4 i mål. Det viktiga är att han får tuffa lopp för att lära sig och bli hårdare inför framtiden. Du nämnde i början att du hade kört sista jobbet idag, onsdag. Hur kändes hästen? Det kändes jättebra. Jag var väldigt nöjd med honom. Han känns spänstig och fin, så att jag har ingenting att klaga på så. Nej, och du ändrar ingenting på honom vad jag har förstått tidigare i intervjuer. Nej, det kommer bli aluminium runt om och öppet huvudlag som man brukar gå med. Yes. Sen har vi även en häst i den avslutande avdelningen och det är nummer 6, Muru Taidigato. Där får man ju verkligen säga vilket lyckoköp. Vad var det nu du betalade för honom? Det var inte mycket. 21 000 var det. 21 000. Ja, det är Det imponerande. har han ju betalat några gånger nu. Ja,
Ja, det är kul att det finns sådana köp också i travet. Har väl haft tyvärr lite bekymmer efter senaste starten som jag förstår det. Precis, det var ju inför en tilltänkt start där på Romme. Jag var väldigt nöjd med honom på Bergsåker. Jag tyckte han gjorde ett bra lopp och han kändes framför allt, då var han sig själv igen. Men sen så gjorde han, så vet jag inte vad han hade gjort. Han hade gjort illa sig i hagen inför Romme där, så att han var lite tjock i ett ben. Men det var ingen större fara liksom. Men det har han varit ju ändå stående en vecka och tappat lite träning och så. Men sen när det har läkt ut och allting så har han kunnat träna på för fullt. Han känns faktiskt jättefin. Och han är ju, han vet ju, han har ju tävlat väldigt mycket silver under hela året och fått en hårdhet som behövs för att vara med där. Han älskar vinter, han tycker om när det är lite torrare luft och han gillar att gå på brodd och allting. Så att, jag tror att fast han har varit borta en månad så tror jag, eller drygt en månad, så tror jag han kommer göra ett bra lopp. Och jag skulle absolut inte bli förvånad om han, om det stämmer lite på vägen och han är med och krigar där framme. För jag upplever att han tävlar lika bra på vintern och går samma tider på vintern som han gör på sommaren. Och det gör ju inte alltid alla hans motståndare i den här klassen. Ja, intressant. Så att trots att du inte har, han fick ett break, men du har ändå varit, det låter som att du är riktigt nöjd med hur han känns här de senaste veckorna. Sen kan det väl alltid saknas lite kanske konditionsmässigt, även om hästen känns bra, om du förstår hur jag tänker. Ja, men precis, exakt så är det. Och han är ju också, jag har ju alltid sagt att han blir alltid bättre till andra, tredje loppet när han har varit borta lite grann. Men det var en månad mellan starterna på Eskilstuna och Bergsåker också. Och den speeden som jag tyckte han la i sista sväng då, den ebbade ut lite grann emot mål. Men jag var ute i fjärde spår i sista sväng och han gick otroligt fort i det läget och speedade en 200-300 meter. Så kan jag spara den till vi svänger in på upplopp och jag sitter med dem och han får lägga den över 200 meter på en raksträcka, då vet alla hur han kan avsluta och då tror jag att det kan räcka. Men då måste jag också få spara speeden så länge. Därför så tror jag på bra chans, för att som jag läser loppet så kan det bli lite körning från start och flera startsnabba hästar invändigt. Och han är startsnabb själv också, men jag hoppas jag kan hitta ner i position istället och få spara hans speed. Och då är jag inte främmande för att han kommer göra ett bra lopp. Men det är samma där. Skulle han vara trea, fyra så skulle jag vara jättenöjd. Bara han går med full fart in mot mål liksom. För då vet jag att han kommer vara ännu lite vassare till nästa start. Och när du pratar spetsrusning så har vi ju Vakira, vi har That's So Cool och vi har Dark Roadster som ju alla kommer att laddas rejält. Och det är väl de hästarna du tänker kanske komma ner bakom då utan att behöva offra allt för mycket första 200-300. Ja, som jag ser i min dröm så är väl att Erik kanske vill testa ledningen med That's So Cool och Dark Roaster utvändigt och jag får andra ut på Dark Roaster till exempel. Det vore väl ett drömscenario, men det ser vi på lördag om det blir så. Men lite så har väl jag läst loppet att det skulle kunna bli. Är det bästa hästen du har i stallet för dagen, Morotai Ja, det är han som tävlar på högst nivå, men jag har några underifrån som jag tycker har en hög grundkapacitet. Bland annat den här Axbone som startar på V4 är ju en otroligt fin häst som jag hoppas att vi får till för att köra den på till 100% och att han får till travet. Så då tror jag att det kan bli en klassklättrare, men jag kommer ändå matcha han lite grann, lite i kanske lite enklare sammanhang. Nu är det tufft på lördag, men kanske starta lite lunch och lite vanliga lopp för att han ska få rutin. Han har bara gjort 6 lopp i livet och tjänat 500 000. Så att, och varit borta för skada. Men jag tror att det kan vara en väldigt bra häst. Och sen hoppas jag naturligtvis på att mina unghästar och mina treåringar och en sån som Atomic Face tycker jag håller jag väldigt högt. Och det tror jag kommer bli en bra häst under 4-årssäsongen här med en rejäl vinterträning i kroppen. Atomic Face minns jag vann ju bland annat ett treårslopp på Örebro där och man fick lite kriterievibbar. Är han anmäld till de stora loppen här som fyraåring? Ja, det är han. Och jag siktade bara på kriterier under fjolåret. Han växte väldigt mycket och det var därför han inte gjorde mer än 6 starter under fjolåret. Och han gjorde ett otroligt bra lopp i kriterieförsöken och slagen som trea.
Men han gick ju en bra tid, 13 och 3 eller 13 och 4 eller vad han gick i försöken. Så att jag hoppas och tror att han kan utvecklas under det här året. Och då finns det ett lopp i höst som vi siktar på naturligtvis. Då är ni välkomna ner till Jägersro. Ja. Härligt. Ja, men jättebra, Oskar. Kul att du tog dig tid. Tack för intressant information. Lycka till med den nya gården och även då lycka till på V75 på lördag. Ja, tack så jättemycket. Tack för att jag fick vara Tack. med. Tack, hej. Hej.